2000, dagen efter deltävlingen. Första plats på Spotifys svenska topplista. Nådde final via finalkvalet och slutade på 5:e plats. Och bidraget blev därmed gruppens bästa Melodifestivalplacering. I finalen utmärkte det sig med att få en nästan dubbelt så hög poäng. Summa av juryn, summa av tittarna. Bidraget blev också det bäst placerade med 3 eller 3 kvinnliga låtskrivare. Sedan Marie slutade på 4:e plats med A Million Years.